Vi ska se ifall jag syns även på YouTube. Jag har en dator så jag ska se när det börjar. Det brukar vara lite reklam innan. Så jag väntar en liten stund. Tills jag ser mig själv. Nu ska vi se. Nu börjar det snart. Hej och välkomna. Har ni sett vad jag har för väder idag? Jag har snö och blåst. Jag ser inte mig själv riktigt på YouTube än, så jag väntar. Nu ser jag mig. Välkomna. Idag snöar det. Jag vet inte om ni ser, men faktiskt så blåser det också. Nej, det syns inte att det blåser väldigt mycket. Välkomna allihopa. Hej Ravnar och Svetelina. Tack för julkortet Svetelina. Från fot- och munmålarna. Välkommen Elena. Och Fatima. Och Tin Alej. Vet inte om jag uttalar rätt. Idag har jag ett fullproppat bord. Hej Emily, välkommen. Alltså jag har så mycket saker så jag får knappt plats vid mitt skrivbord. Det är tur att ni inte ser det. Men jag tänkte prata om allt möjligt idag. Jag är fortfarande lite konstig i halsen och... Oj, välkommen Melanie och Gisela och Maria. Och Ivan och Denise. Ja men vad bra, gör en lista på ord. Om ungefär 2 timmar så finns det undertexter på svenska. Och sen lägger jag till hela tiden. Tills jag har nästan 100 språk. Ja men tack. Jag blir friskare och friskare. Men det sitter här och här i bihålorna. De här, man har hålrum här som kallas för bihålor. Och då gör det ont när man bockar på huvudet. Steve, ingen fara att komma sent. Du är i tid. Jag har bara pratat i 3 minuter. Jag håller på att... jag har inte haft mina smycken på mig på länge. Därför att den här silverkedjan har gått sönder. Och den här ängen brukar jag ha på mig tillsammans. Alice, du kan titta sen. Jag hoppas att det inte är något fel på din hund. Alice skriver att hon är på veterinärklinik. Det här är en ängel som hon heter Madeleine Källsdotter har gjort. Det är en kompis till mig. Men själva ringen har gått sönder så jag kan inte sätta på den. Men jag tänkte försöka att gå till en guldsmed och fixa det här. Välkommen Hanifa. Det här får bli min julklapp. Att jag fixar den här till mig själv. Ja, alla ni som är nya. Vad är en språkfika? När man ska lära sig ett språk så är det otroligt viktigt att sitta och prata med någon. Men jag förstår att det är svårt att hitta kanske en svensk att ha språkfika med. Så då tänkte jag redan i slutet av februari, jag kör språkpromenad eller språkfika. I Finland är det 16 grader minus. Nej, här är det bara 6 minus. 6 minusgrader och snö. Det behövs snö här. Vi är en stor skidort. Och vi behöver snö i backarna. Så alla är superglada när det snöar här.
Ja, språkfika. Vad pratar man om på en språkfika? Man pratar om Barbara har ingen snö. Nej, i södra Sverige eller neråt Stockholm och där ser det ut som kanske snön har försvunnit. Så det är snö här uppåt. Man ska bo i Norrland. Det är bäst. Det är inte så mycket människor och alla är trevliga och det är snö. Hej Maria, välkommen. Jag har massor med saker här. Jag tänkte, vad ska jag börja att berätta? Jo, vi har en helt fantastisk musiklärare på Duveds skola. Hon heter Anna-Maria och hon fixar alltid fantastiska Lucia-tåg, fantastiska skolavslutningar både till jul och till midsommar. Så därför så tänkte jag bara, eftersom det var Lucia. Jag ska se om jag kan, så att det inte blir rundgång. Så tänkte jag bara låta er lyssna på en Lucia-sång. Det kanske inte går eftersom jag hörs både där och där då. Det blir lite rundgång. Men jag tänkte bara visa att så här fint Lucia-tåg hade vi i fredags. Och det var otroligt vackert. Jag tror att jag får ju inte visa bilder. Ja men tack Maria. Jag har ju gjort nästan 600-700 filmer så ni går in på mina spellistor och så väljer ni något ni gillar. Det kan vara grammatik, det kan vara böcker, mat och så vidare. Finns det ingen musiklärare hos er? Nej, vi har en fantastisk musiklärare. Jag tror jag ska göra så att jag lägger ut bara sången. Jag får inte visa bilder på barnen. Enligt GDPR, ni vet. Då måste jag ha allas tillåtelse och de är väldigt många. Ja, man kan titta på SVT. Alltså svt.se. Där kan man titta på Lucia. Och Lucia är väldigt vackert. Ni har varit i kyrkan och lyssnat på Lucia. Och Christian är musiklärare. Wow! Sjunger du i kör med dina elever? Jag såg faktiskt 3 Lucia-tåg nu i fredags. Då det var den 13. Det var fredagen den 13. Men 13 är mitt lyckotal därför att jag födde min äldsta son den 13 juni. Och så hamnade jag på sal 13 på sjukhuset. Och det var en av mina lyckligaste dagar i mitt liv. Så jag gillar 13. Ja, jag pratar om allt möjligt på språkfika och speciellt vad jag har gjort. Och nu har vi firat Lucia. Till jul gör man väldigt många olika saker. I många katolska länder så har man en julkrubba. Där man har stallet och sen så alla saker till. Det har vi oftast inte i Sverige. Vissa kanske har en julkrubba. Men en sak som väldigt många gör till jul är pepparkakshus. Jaha, i Finland firar man också Lucia och sjunger på svenska. Och Christian sjunger i kör. Men i Belgien firar man inte Lucia. Nej.
Jag tycker att det är en vacker tradition, Lucia, när alla kommer med vita kläder. Jag och Thomas pratade om Lucia när vi var små och gick i skolan, när jag var så här mellan 8 och 13 år kanske. Då åkte vi i klassen hem till våra lärare. Då hade man oftast bara en lärare. Och så firade vi knackade på 7:00 på morgonen. Och så gick hela klassen in och så firade vi hos våra lärare. Det är ingen som gör nu. Jag skulle bli mycket förvånad om mina elever kom och knackade på 7 på morgonen och sjöng Lucia-sånger. Ja, Lucia. Här har vi en saffransbulle. Vi kallar dem för lussekatter. Lucia kan man också säga lusse. Ja, vad bra. Man kan titta på YouTube, Lucia i Sverige. Och Maria är också mellanstadielärare och jobbar i 2-lärarskap. Det tror jag är bra. Att man är 2 lärare. Men den här kallas för lussebulle, lussekatt. Och det är saffran i dem. Och det luktar så fruktansvärt gott. Jag önskar att jag hade en luktvideo så ni fick känna hur det luktade. Men jag pratar om pepparkakshus. Är det någon av er, välkommen Judith. Är det någon av er som är duktiga på pepparkakshus? Alltså jag är duktig att baka. Riktigt duktig att baka. Men jag har försökt att göra pepparkakshus många gånger. Och jag misslyckas jämt. Alltså det går inte. Ibland när man ska sätta ihop pepparkakshuset. Då ska man använda socker. Alltså man värmer socker så det blir supervarmt och man kan bränna sig. Och så ska man doppa och sätta ihop. Och då har jag hittat det här. Alltså, har ni sett? Det här är pepparkakor. Och välkommen Juri. Och här kan man alltså bygga ett eget pepparkakshus. Det blir 6 stycken pepparkakshus. Men man kan också äta dem som pepparkakor. Alltså inte göra hus av dem. Så då finns det 6 delar. Det finns 2 tak. 2 gavlar till huset. Och sen så 2 hussidor. Och till och med det här, att bygga ett pepparkakshus av det här är inte så himla lätt. Ja, innan vi började idag så försökte jag. Såna här pepparkakshus möjligtvis kan jag göra. Men det här är inte så snyggt det heller. Jag byggde ihop ett litet pepparkakshus. Och sen så hade jag sån här, det här kallas för kristyr och dekorera med. Men jag vet inte för att det var för att mitt kristyr var gammalt från förra året. Men det är ju bara socker. Så jag tänkte att det spelar nog ingen roll. En sån här stor påse har jag med kristyr i olika färger. Och det är ganska roligt för att här finns det röd kristyr. Det är ju liksom bara socker. Nej, den där var inte öppnad. Jag har någon som är öppnad som är röd. Här har jag en liten röd. Välkommen Aurora. Man kan ju undra varför jag har så himla många såna här. Ja, man skulle kunna säga att ni ser. Här är det kristyr. Här är röd kristyr och det smakar socker. Jag tänkte att Zacharias och jag ska göra såna här små pepparkakshus på torsdag kanske.
Men vet ni varför jag har så himla många såna här? Det här är matlim. Så då kan man limma pepparkakshuset istället för att använda varmt socker. Jag rekommenderar om man ska göra med barn att hellre använda matlim än varmt socker. Men jo, den är väldigt söt, kristyren. Så här mycket kristyr har jag köpt. Och det är så här att det finns en affär, om ni bor i Sverige så finns det en affär som heter matsmart.se. Jag har länkat till den i beskrivningen. Matsmart, dit, alltså de får eller köper väldigt billigt ifrån massor med olika matföretag där kanske det håller på att gå ut. Välkommen Samantha. Alltså om det är kort datum eller om det är för mycket av någonting och de inte får det sålt, så säljer de det ibland till 70% av priset. Och jag köpte alla de där kristyrerna för kanske 2 till 5 kronor styck. På Matsmart. Det var nog 90% rea. Det var superbilligt. Gå gärna in på Matsmart och titta. Jag brukar köpa böcker där också. Barnböcker och ge bort i julklapp. Ja, jag gillar Matsmart. Jag pratade lite förra gången om julklappar. Vad jag ger bort i julklapp. Jag kan göra så här. Ja, ser ni vad det snöar? Fantastiskt. Årets julklapp för mig är en sån här. Vad är det här för någonting? Jag ska berätta varför jag ger bort en sån här. Jag är född 1964. Så jag är 60 år. Och när jag var 22 år, 1986, då var jag med om en bilolycka. Jag skulle åka till Paris med en kompis som skulle bli tävlingscyklist i Frankrike. Och då följde jag med och skulle hjälpa till att köra bilen och köra bilen hem. Men vi åkte i januari och vi fick inte ha dubbdäck på autobahn. Och därför var vi tvungna att byta däck. Men just när vi hade bytt däck så blev det riktig ishalka. Det var blank is. Så i en korsning som var så här. Alltså vi kom körande här och sen skulle vi svänga antingen vänster eller höger. Då körde vi rakt fram för vi kunde inte stanna. Jag satt i passagerarsätet. Och jag hade en tvättmaskin bakom mig. Och den tvättmaskinen kom i full fart. Så jag pressades mot fönstret. Så jag satt ju alldeles framme. Och jag slog huvudet i fönstret. Och säkerhetsbältet gjorde så jag... Alla reben på den här sidan, de lossade faktiskt från fästet här. Men det som var problemet var att vi fick inte ut mig. Därför att säkerhetsbältet var så långt bak och det hade liksom hakat upp sig. Så jag tror att det tog nästan 20 minuter innan vi fick ut mig ur bilen. Och det var 20 grader kallt. Och det bara rök ur bilen. Det var kylarvätskan som hade liksom kommit på motorn. Och det är en bältesavskärare här. Så om man har en sån här i bilen då kan man bara skära av bältet. Här. Det här är som en liten hammare. Vet inte om ni ser. Det har en väldigt vass pigg. Och då kan man bara slå sönder rutan om man måste komma ut via rutan. Antingen framrutan, bakrutan eller sidorutan. Och sen finns det också en ficklampa i. Så i år
då tänker jag har köpt några sådana här. Det blir nyttosaken i år. Att ha i bilen helt enkelt. Vad tror ni om den idén? Är det bra eller dåligt? Att ha en hammare i bilen. Och egentligen ska man ha 2. Man har en på passagerarsidan i facket vid dörren. Eller om man har ett mittenfack kan man ju lägga där. Och egentligen kanske på baksätet också. För man vet ju inte. De är inte så dyra. Jag rekommenderar en sån här. Sen pratar jag mera julklappar. Såna här brukar jag ge bort. God jul önskar Marie till farmor eller till mamma eller till någon. Och så skriver jag olika saker här. Det kan stå till exempel städa i bilen, tvätta bilen, laga en 3-rätters, städa badrummet, bjuda på fika, klippa gräset, ge en massage eller bjuda på bio. Så då ger man bort en sån här och sen får de dra en. Om de vill att jag ska bjuda på bio, då säger de nu vill jag bli bjuden på bio. Och sen nu drog jag flera. Och så drar man en sån här lapp. Och sen är alla lappar kvar. Det här är en bra julklapp tycker jag. Ja, min lilla syster, hon har en butik. Välkommen Xiu. Min lilla syster har en butik i. Ja, jag hade ont väldigt länge av min bilolycka. Och vi var jätterädda att vi inte skulle få ut mig ifall bilen skulle börja brinna. Ja, jag har många uppgifter som presenter. Därför att det finaste man kan ge bort tycker jag är tid. Och sen så får man ju umgås kanske hela året. Man kan hämta ut sin julklapp på sommaren. Vad heter hammaren? Ja. Den heter, om ni ser här så tror jag att den heter Seatbelt Cutter, Window Hammer, Emergency. Men framförallt så är det här Seatbelt Cutter och Window Hammer. Det är de 2 tycker jag som man ska leta efter. Det finns nog på varenda bensinmack. Det borde finnas där i alla fall. Min lilla syster, hon har en butik i Köping som heter Gamla Stans Kreativa. Jag har länkat till den. Men hon gör såna här. Alltså, hon gör olika nyckelbrickor som man kan ha. Och då har jag fått utav henne såna här tomma. Jag tror man kan köpa såna här på pysselaffärer. Så då tänkte jag försöka fixa något kort här i. Och sen så klistra fast och ge bort en sån här julklapp. Jag tycker om att göra julklappar. Ja. Ibland så ger jag även bort knäck. Jag är väldigt bra på att göra knäck. Och jag kan tänka mig att ni har mycket olika godis som är specialiteter i era länder. Det här är en knäck. Så här ser den ut. I den här så är det mandel. Och om man gör rätt, då är det ganska lätt att ta bort formen. Och knäck är väldigt lätt att göra. Man tar en del av varje. Så man kan ta 3 deciliter socker, 3 deciliter sirap, 3 deciliter grädde. Man kokar ihop till 130 grader. Och då tar man bort. Och då blir knäcken perfekt. Så man kan göra knäck och ge bort i julklapp. Och sen så tror jag att jag pratade förut om
ursäkta, att när jag var liten så lärde jag mig sticka och virka väldigt tidigt. Och jag gjorde en hel julfamilj. Och då frågade ni, men kan du inte visa din julfamilj? Ja, nu är ni. Såna här gjorde jag när jag kanske bara var 10 år. Det här är tomtefar. Själva kroppen är sydd. Skorna håller han på att tappar hela tiden. Men jag har stickat tröja. Och gjort en liten väst. Och en näsa. Så det här är tomtefar. Visst är han fin. Jag tror att jag har gjort kanske 3 stycken tomtefar. Och 3 tomtemor. Och här har vi... hon är lite tuffsig. Här har vi tomtemor. Och sen så har vi en tomteflicka. Och sen så hittar jag inte tomtepojken. Men sån här gjorde jag. Alltså, när jag var inte så gammal. Och gav bort i julklapp. Det här tog många timmar. Jag kanske började redan vid sommarlovet och sticka. Visst är väl min lilla tomtefamilj fin? Och när jag var ännu mindre, alltså när jag kanske bara var 7 år, då gjorde jag såna här. Det här är en tomtepojke och jag gjorde med tomtefar med skägg och tomtemor och så vidare. Så såna här gjorde jag när jag var mindre, alltså när jag var jätteliten och gav bort i julklapp. Ja. Ni har bakat kakor som stjärnor. Ja, men det är bra. Alltså, ge bort saker man gör. Kakor och godis och tomtar. Och sen gav jag ju exempel förra gången på vad man kan ge bort. Och jag gör ju såna här fotoböcker. Man behöver bara googla fotoböcker på nätet. Så kan man ladda ner en massa kort. Och så kan man ge bort. Så att jag tycker att det är roligt med personliga julklappar. Det blir mycket julklappsprat idag. Därför att jag är lite emot att köpa bara massa saker. Zacharias kommer naturligtvis få Lego. Han älskar Lego och framförallt Legobilar. Det finns någon ny variant av Lego som heter så här Speed Racer eller något liknande. Så jag har köpt en Lamborghini till honom som han ska bygga ihop. Det kommer bli superbra. Ja, nu ska vi se vart jag är någonstans. Vad pratar vi om i veckan, jag och min man? Ja, vid frukost igår så kom jag på ett minne som jag gjorde när jag var, jag kan inte vara äldre än 7 år kanske. Jag ska bara dricka lite. Välkommen Nadir. Ja, när jag var 7 år, alltså jag lärde mig läsa kanske när jag var 5 eller 6 år. Jag kommer inte ihåg riktigt. Men när jag var 7 år så kunde jag faktiskt läsa böcker. Och vi hade väldigt mycket böcker. Jag har fortfarande böcker överallt. Jag är uppvuxen med böcker och jag älskar böcker. Och jag tror det är väldigt viktigt att läsa mycket. Men när jag var 7 år så hittade jag 7, 8, 9. Det är svårt att komma ihåg när man är 60. Exakt när det skedde. Då hittade jag en bok
om svärdslukning. Alltså svärdsslukning. Oj, vad pratar ni idag? Nadir, vi har språkfika. Man pratar om sånt som har hänt i veckan. Idéer och tips. Ungefär sånt som man pratar om på en svensk fika. Och nu berättar jag ett minne som jag hade från jag var 7 år. Vi hade böcker överallt och vad vi pratade om, min man och jag, var gastroskopi. Alltså gastroskopi, det är när man stoppar ner en kamera här och tittar i magen. Och jag gjorde en gastroskopi en gång. Det var jättelänge sedan nu, det kanske var 20 år sedan. För de trodde att jag hade magsår, men det hade jag inte. Och då gjorde de en gastroskopi. Och så säger alla att det är det obehagligaste man kan göra, nästan. Har ni någon gång gjort en gastroskopi? Alltså stoppat ner en kamera och tittat i magen? Men jag tyckte inte det var så obehagligt. Därför att när jag var mellan 7 och 10 år så läste jag en bok om svärdsslukning. Och då bestämde jag mig för att jag skulle jobba på en cirkus och bli svärdslukare. Alltså när man stoppar ner ett svärd i halsen. Det här berättar jag inte för min mamma och pappa. Välkommen Medhani. Utan jag började läsa den där boken. Ja, ni har gjort gastroskopi. Ja, magsår kan komma av stress, men jag hade inte det. Jag hade bara kanske magkatarr. Välkommen Sherapa. Ja, så när jag var mellan 7 och 10 år så började jag läsa en bok om svärdslukning. Och då stod det så här att det första man ska göra när man ska bli svärdslukare, det är att få bort den här kräkreflexen. För man kan ju inte, alltså stoppar man någonting i halsen så får man ju inte kräkas. Och då när jag var 7, 8 år, 9 år så tränade jag bort nästan hela min kräkreflex. Och jag övade och övade, jag övade säkert i 3-4 månader. Och en gång kom mamma in på mitt rum när jag höll på att stoppa ner en sån här trägaffel, fast inte gaffeln utan det man håller i. Då stod jag så här och så skulle jag stoppa ner den i halsen. Och mamma blev jätterädd. För hon undrar, vad gör du? Och sen fick inte jag hålla på med svärdslukning något mer. Men därför så tyckte jag inte att det var obehagligt med gastroskopi. Eftersom jag knappt har någon kräkreflex fortfarande. Under covid, när man skulle och corona, när man hela tiden skulle ta tester på för att kolla ifall man hade covid eller ej. Då hade jag inga problem att snurra de där topsen i halsen. Därför jag har ingen kräkreflex nästan. Det kanske är dumt. Det är bra att ha kräkreflex. Men om man ska bli svärdslukare, då får man inte ha någon. Ja, alltså gastroskopi, då är man vaken. Då är det ingen operation utan de bara stoppar ner en kamera i magen. Ja, det var min karriär som svärdslukare. Jag kanske ska bli det. Vad tror ni? Uppträda på cirkus som svärdslukare. Ja, en annan fråga som det här med pepparkakor. Varför heter det pepparkakor? Det finns ingen peppar i pepparkakor. Då har jag googlat. Och troligtvis så säger man, välkommen Brian.
Troligtvis så säger man pepparkakor för att de är lite starka. Vad är det för kryddor i pepparkakor? Jo, det är väldigt mycket ingefära. Och ingefära är ju starkt. Sen är det nejlikor och väldigt mycket kanel. Så det här är pepparkakskryddorna. Jag brukar göra... Välkommen Givon och Silvia. Jag brukar göra pepparkakor själv. Och då gör man degen en dag innan. Man ska inte baka pepparkakorna samma dag. Utan degen måste liksom sätta sig och smaka gott. Det blir jättegoda recept. Och min man, hans mamma, hade alltid i en citronolja i pepparkakorna. Eller citron, det smakar lite apelsincitron. Så att det får en liten touch av det. Det tycker han är jättegott. Ja, vad har jag mer här på bordet då? Jag har mycket saker idag. Här har vi en julkula. Jag har hört världens knäppaste historia som jag inte vet om den är sann. Nu blir jag lite makaber. Det betyder att det är lite läskigt. De säger att vi har röda julkulor i granen. Därför att för länge sedan, på vikingatiden, då hade man offer. Man hade, som det heter då, blot. Det var alltså att man dödade djur och hängde upp i träd för att blodet skulle rinna ner i gräset. Och vissa säger att våra röda julkulor i granen är ett minne utav forna tiders blot. Jag har försökt att leta reda på om det verkligen är sant. Eller om det är en skröna. En skröna, det är att det är påhittat. Vad tror ni? Har man röda julkulor i granen för att på något sätt att man ska nu läste jag, Marina är i Stockholm och har varit i norra Sverige. Ja, jag vet faktiskt inte om det stämmer eller ej. Jag kanske får forska lite granna. Men om man då sätter upp röda julkulor i granen så känns det ju lite så här. Oj, är det gamla tiders blot som jag sätter upp i granen? Ja, den är lite konstig, lite makaber. Ja, vad har man i granen? Såna här gjorde vi när vi var små. De här hänger längst ner mot golvet. De här kallas för smällkarameller. Har ni såna här i era granar? Att man hänger såna? När vi var små. Ja, Ravnar. Visst är det märkligt? Att det här är märkligt. Jag hoppas jag inte förstör eran jul. Förut så gjorde vi såna här. Och sen så stoppar man en godis i här. Ja, det snöar här. Ganska mycket nu. Så såna här har vi i julgranen längst ner. Smällkarameller. Jag vet inte varför det heter. Jag vet inte om det är Jesu blod. Jag tror faktiskt att det är långt in, alltså nordisk mytologi.
med offer, vinteroffer. Jag tror de kallar det för midvinterblot till och med. Jag får prata om nordisk mytologi någon gång. Det är faktiskt väldigt intressant. Ja, nu ska vi se. I Sverige så äter vi julskinka till jul. I många andra länder äter man kalkon. Och julskinka, det ska man ha på en smörgås. Och jag tycker att det är godast med julknäcke. Så här ser de ut. Det är vetebröd kan man säga. Så först har jag sån. Och sen så har jag den här senapen tycker jag är godast. Ja, ni äter lutfisk. Det är också jättegott. Men jag tycker om den här senapen. Den är söt, stark. Och sen så har jag smör. Och sen så har jag senap. Och sen så har jag julskinka. Och det tycker jag är supergott till jul. Julknäcke. Det här är nästan lite... Alltså det smakar nästan inte som knäckebröd utan det smakar nästan som fikabröd. Okej, vad gör jag mer till jul då? Ja, jag gör julgröt. Vi kallar det här för tomtegröt. Det är ett rundkornigt... Glöm inte pizza, skriver Nadir. Jag faktiskt inte brukar äta pizza till jul. Är det många som har pizza på sitt julbord? Det här tar ungefär 45 minuter att koka. Pizza till nyår. Kanske. Ja, här är julgröt. Man tar 3 deciliter rundkorniga ris som den här. Och sen stoppar man i 5 deciliter vatten. Och sen låter man det koka med smör och salt. Så att det blir mjukt. Alltså så att det inte finns något vatten kvar. Och sen häller man i 8 deciliter mjölk. Och så puttrar det försiktigt i 40 minuter. Det är mättande. Och det är billigt. Och det är supergott. Enligt svensk tradition så ska man ställa ut en tallrik med gröt till tomten. Vi har en helt annan tomte i Sverige än jultomten också. Vi har en gårdstomte. Och om ni söker på Marie Rödemark och sen så tomten så har Viktor Rydberg, en mycket känd svensk författare. Han har gjort en film som heter, eller en dikt som heter Tomten. Och den har jag läst in och illustrerat. Och till den tomten, gårdstomten som går runt huset och ser till att allting är bra, ska man göra lite julgröt till jul och ställa ut. Bara så ni vet. Då ska vi se. Idag är det den 15 december. Och jag tittar på julkalendern varje morgon. Det har jag alltid gjort med min man. Vi går upp. Det är bara en kvart. 15 minuter så tittar man på julkalendern. Och i år är det en bra julkalender tycker jag. Det handlar om samiska traditioner. Och ni äter gås. Och det kan vara äpplen som är att det ska illustrera äpplen. Ja,
man kanske måste forska lite i varför julgranskulorna är röda. Jag tittar på adventskalendern på samiska. Och det som är roligt är att efter adventskalendern så kommer det lucköppning. Alltså att man öppnar en lucka i kalendern. Och då finns det 2 man kan välja mellan. En är vanlig lucköppning på svenska. Och sen är det en lucköppning på samiska. Där man får lära sig om många samiska traditioner. Och det tycker jag är jätteintressant. Jag tycker att samiska är likt finska. Vad säger Ravnar om det? Har du någon koll på om samiska och finska är lika? Ravnar bor i Finland, så han kanske vet. Ja, jag rekommenderar att gå in på SVT och titta på adventskalendern. Ja, Gabby tycker också att julkalendern är ganska intressant och lärorik. Man kan lära sig mycket genom att titta på det. Så adventskalendern är superintressant. Adventskalendern har ni i Tyskland. Då finns det choklad i fönstren. Ja. Och idag är det den 3:e advent. Så Claudia, jag önskar dig också en glad 3:e advent. Idag håller vi på och städar. Vi putsar skåpluckor. Alltså, de är ganska smutsiga. Vi har vita skåpluckor och sen så gnuggar vi och gnuggar så att de ska bli fina. Ja, ett hus i Sverige målade röda. Det är faktiskt därför att när man utvann koppar så blev det en slaggprodukt. Som man gjorde slamfärg av. Falurödfärg. Ja. Jag undrar hur länge husen har varit röda i Sverige. Det kanske är sen kopparbrytningen. Man har ju brutit koppar ganska länge. Ja, ni har adventskalender med mjölkchoklad, är den klassiska. Ja, vi har ofta adventskalender med bilder i. Som är till tv-programmet. Det är inte så likt finska, säger Ravnar. Vissa ord påminner om finska, men Ravnar förstår inte alls finska. Nej. Då vet jag det. Det finns ju olika samiska dialekter också. Det finns sydsamiska och norrsamiska. Ja. Samer finns i alla fall i Norge, Sverige, Finland och Ryssland. Finns det samer och de har väl helt andra, och det finns helt andra gränser. Ja, i morse, jag har varit vaken sedan klockan 5 i morse. Därför att klockan 5 i morse så kom katten Fluffis och säger mjau, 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 mjau. Och när hon låter så, då har hon fångat en mus. Så hon kom in med en mus i sovrummet. Som tur var musen död. Ibland kommer hon in med levande möss som springer och gömmer sig någonstans i huset. Så när jag hade varit uppe och tagit bort musen och allt möjligt, då kunde inte jag somna om. Så jag kommer nog bli trött tidigt ikväll. Därför att jag var uppe klockan 5 i morse. Vi har en kattlucka. Så katten kan gå in och ut som hon vill. Och då kommer det in möss och fåglar. Jag dammsög under bordet igår och då var det fågelfjädrar under bordet.
Katter är väldigt mysiga, men inte just den biten, tycker jag. Jag vill inte att hon ska väcka mig 5:00 på morgonen med möss. Det tycker jag inte om. Ja, nu ska vi se. Nu har jag nästan pratat om allting som jag har skrivit upp här. Har ni några frågor? Jag ska läsa i kommentarerna. Nästa gång det är språkfika så är det 4:e advent. Jo, jag skulle ju berätta att på onsdag då slutar skolorna i Jämtland. Jag vet att i Stockholm, ja, katten presenterade mig för en mus. Ja. När slutar barna skolan för jullov? Här uppe så slutar de på onsdag. Ja. Fluffis är hopplös. Jag kanske går och lägger mig 10:00 ikväll. Imorgon så ska jag vara på skolan igen. Och jag håller på och rättar. Tack Maria! Men på onsdag ska jag hämta min yngsta son som är 17 år i Östersund. Han ska vara hemma under hela jullovet. Och sen ska jag kanske hämta Zacharias som är 7 år. Och han ska vara här i några dagar. Och sen kommer Elnatan. Det var vårat familjehemsbarn. En kille som behövde bo hos en familj och han bodde hos oss i 3 år. Och nu jobbar han som kock i Köpenhamn. Och han kommer på torsdag. Han är 22 år tror jag nu. 23 år är han. Så det ska bli väldigt, väldigt trevligt. Vi får hela huset fullt med barn. Och så. Emily frågar om jag har något tips hur man kan läsa snabbt. Jag tror inte man behöver läsa snabbt egentligen. Jag tror att man ska läsa mycket. Och hastigheten ökar allt eftersom. Men min man, han läser väldigt mycket och läser väldigt långsamt. Och jag tror man är olika typer av läsare. Antingen är man en snabbläsare eller så är man en långsamläsare. Och jag tror att båda är bra. Ja, nu har det gått en timme och vi ska åka på konsert idag. Undersåkerskören har julkonsert. Och det ska bli väldigt trevligt. Och sen ska jag sitta och rätta franska prov hela kvällen. Ja, vi ses nästa söndag. Då är det den 4:e advent. Och då har jag hela huset fullt med folk. Men det gör ingenting. Jag kan köra språkfika i alla fall. Och så finns det undertexter på svenska om en timme. Och det finns undertexter på många språk ikväll. Ja, hej då allihopa och tack för att ni har varit med mig den här söndagen på språkfika. Ni kan titta på alla mina språkfika. De finns i en spellista på min kanal där det står live. Ja men tack Allan. Jag tycker ni är fantastiska som är med mig. Hej då Samantha. Jag är lite skrovlig i halsen. Hanifa, tack så mycket. Hej då. Och Marina och Oravnar. Och Yvonne och Gabby och Christian. Och Silvia. Och Aurora och Gunda och Sherapa. Tack för att ni har varit med mig. Och Cynthia och Barbara. Tänk på att titta på Lubov och Gisela.
Och Jodit och Marsha och Heidi. Tack så fantastiskt mycket. Shirzad. Hej. Och snart finns det undertexter. Slå gärna upp alla ord ni inte har förstått. Hej då Sharappa. Hej. Nu är slut. Hej då Marie och Shira.